Ursäkta? Ja? Hej, vad gör du för någonting? Plantera lite kottar så här. Nu? Behöver, det är ju december. Behöver lite träd. Träd? Ja. Men det är helt fel årstid för att plantera. Men det är inte så noga. Vad har du planterat då? En kotte här ser du. Ja. Kan man vattna lite. Och du tror att det kommer växa? Ja, men det är klart. Jag behöver lite skugga. Solen stör mig. Okej. Okay. Ja. Ja. Lite skuggigt sådär. Ja, men spännande. Vi får väl... Ja, det är inga problem. Nej. Om du säger det så... Det blir jättebra. Du ska få se här. Ja, men då ser vi väl om det händer någonting. Ja, då går vi fika. Då ska vi öppna dagens lucka. Och då är det 7:e. Ska vi se vad som finns här inne? Det ligger typ ingenting här inne. Ah! Nu. Men ni ser. Det är ett litet senapskorn. Vi kan ana det där. Det finns ett väldigt känt bibelord om ett senapskorn. Och det är från Matteus evangeliet kapitel 13. Och vers 31. Och där står det så här. Han la fram en annan liknelse för dem. Himmelriket är som ett senapskorn som en man tar och sår i sin åker. Det är minst av alla frön. Ja, väldigt litet här. Men när det har växt upp är det störst av alla köksväxter och blir ett träd. Så att himlens fåglar kommer och bygger bo bland grenar. Och nu vet vi alla egentligen att nu är det inte tiden för att så någonting. Alltså nu är det ju december, det är mörkt, det är knappt dagsljus och växter eller frön behöver ljus och värme för att växa. Men i Guds rike så tänker jag att det är så att Gud alltid vill så frön in i våra hjärtan. Det finns ju massor av bibel om ord om hur vi, de som lever med Guds ord, lever med honom, ska få vara som träd som bär frukt i rätt tid och vars löv allt är gröna och allt vad det här är. Så någonstans finns det löften till oss om att om att vi alltid ska få grönska när vi lever med Gud, och också det här att Gud alltid tror jag vill plantera sina frön. Och ibland kan ens tro kännas som det här lilla senapskornet. Att det känns att det räcker inte till någonting. Det är så litet. Så ingen ens ser det. Ingen ens hittar det när de tittar efter det. Men Gud har lovat att det här ska få växa till i våra liv. Och att det ska få bli ett stort träd. Det största av alla köksväxterna står det här. Och så stort att till och med himlens fåglar ska få komma och bygga bo där. Det ska bli så stabilt. Så det tänker jag vi kan ta med oss in idag. Att det som känns litet i våra liv. Det som kanske bara är ett frön nu. Att liksom, när Gud får vattna det frö så kommer det att bli det han har tänkt. Men också att Gud vill plantera massa frön i oss idag. Även när det är december, även när egentligen ingenting växer, så i Guds rike så finns det alltid möjlighet till växt. Liksom. Så Gud, jag tackar dig för att du är så goda frön här in i våra liv. Och jag bara ber ut nu att det får vara en tid av sådd nu, även om det är december och ingenting egentligen växer här. Vi vill plantera nu för det som kommer framöver, Gud. Så tack att det räcker liksom att vi har tro som ett senapskorn, och att du har lovat att det ska få växa upp och bli ett stort träd här. Att det får bli mer än vi någonsin kan drömma om, eller mer än vi någonsin kan prestera här i egen kraft, utan det är du som gör det. Du bara lägger den här dagen helt nu i dina händer. I Jesu namn. Amen.